Lektion 1. Väderunderverk. Äntligen börjar det lugna ner sig. Ja, regnet avtar. Jag hoppas att det fortsätter så. Jag med. Jag började känna att vi skulle sväva iväg. Det skulle vara ett riktigt äventyr att flyta ner för gatan. Även om jag inte tror att jag packade en livflotte. Kanske borde vi alltid ha med oss en, bara för säkerhets skull. Definitivt. En livflotte och ett par flytbojar. Perfekt kombination. Jag kan föreställa mig oss i ljusa färger. Riktigt moderiktig duo, som navigerar genom översvämningar. Vi skulle vara samtalsämnet i stan, helt klart. Såg du de där 2 äventyrarna? Ja. De var redo att erövra den regniga dagen. På tal om att erövra, har du några planer för kvällen? Hoppas jag får mysa med en god bok och lite varm choklad. Det låter underbart. Vilken bok läser du? Jag fördjupar mig i en historisk roman. Historia i en storm. Du är en modig själ. Historia är alltid spännande, oavsett väder. Sant. Jag kanske läser lite med dig. Ju fler, desto roligare. Vi kan ha en mysig lässtund. Och om regnet återvänder, har vi våra flytkläder redo. Precis. Alltid redo för vad som än kommer i vår väg. Här är lugnet efter stormen och äventyr i läsning. Lektion 2. Halloweenkul. Titta på den där gruppen barn. De håller upp sina väskor och säger bus eller godis. Det är förtjusande, eller hur? De är så entusiastiska. Jag lägger godis i deras påsar, och de jublar alla av glädje. Jag älskar hur deras ansikten lyser upp när de får godis. Precis. Det väcker så fina barndomsminnen. Klädde du ut dig till Halloween som barn? Ja, just det. Jag var ett spöke 1 år. Hur är det med dig? Jag klädde ut mig till en häxa. Jag älskade dräkten och buset. Klassiskt val. Gick du ut med vänner för att samla godis? Ja. Vi sprang från hus till hus, skrattande och skrikande. Och spänningen att räkna allt godis i slutet var den bästa. Ja, visst. Vi bytte våra favoriter och gjorde byten. Det var dagarna. Har du något favoritgodis? Jag har alltid älskat chokladkakor. De var det ultimata priset. Ett klokt val. Jag var själv ett fan av gummibjörnar. De där är jättegoda. Vi kan väl köpa några till festen? Ja, visst. Låt oss göra ett godisutbud för alla. Jag kan knappt vänta med att se barnens reaktioner. Det ska bli så roligt. Vi borde också dekorera vårt godisbord. Bra idé. Vi kan lägga till lite kusliga dekorationer. Ja. Lite kreativitet gör det ännu mer spännande.
Halloween är den perfekta tiden att sprida glädje och sötma. Här väntar en kväll fylld med skratt och mys. Lektion 3. Vägen till framsteg. Jag tror att utbildning och träning är avgörande för utveckling. Absolut. De är grunden för verklig förändring. Vissa menar att samma industriella revolution kan ske i länder i tredje världen. Det är ett intressant perspektiv. Det är möjligt. Ja, men bara med rätt investeringar i utbildning. Jag håller med. Kunskap är makt i att förändra ekonomier. Vilka typer av träning tror du är mest effektiva? Tekniska färdigheter är avgörande, särskilt i framväxande branscher. Precis. Många länder behöver kvalificerade arbetare inom teknologi och ingenjörskonst. Och tillgång till resurser kan avsevärt förbättra utbildningen. Ja, att tillhandahålla verktyg och material kan göra stor skillnad. Dessutom är främjande av innovation nyckeln till framsteg. Hur föreslår du att vi uppmuntrar unga människor att satsa på karriärer inom dessa områden? Genom att skapa mentorskapsprogram som kopplar dem samman med branschledare. Det är en lysande idé. Verkliga erfarenheter kan inspirera framtida generationer. Ja, och det är viktigt att öka medvetenheten om möjligheter. Vad mer kan samhällen göra för att stödja denna rörelse? Att organisera workshops och utbildningar kan stärka individer. Absolut. Praktisk kunskap kan leda till självförsörjning. Dessutom är samarbete mellan skolor och företag avgörande. Samarbeten kan leda till praktikplatser och praktiskt lärande. Precis. Det förbereder studenterna effektivt för arbetslivet. Det låter som att vi har en plan i åtanke för att främja förändring. Ja, visst. Utbildning är nyckeln till en ljusare framtid. Här gäller det att stärka samhällen genom kunskap. Lektion 4. Förbered dig för äventyr. Jag älskar att kolla in cyklar och utrustning i lokala sportbutiker. Det är sant. De har ett så brett utbud. Det är bra att veta att det finns alternativ för alla. Absolut. Är det svårt att välja rätt cykel? Det kan vara utmanande, särskilt med tanke på att det finns så många olika stilar att välja mellan. Vilka typer har du funderat på? Jag lutar åt en Maintain-bike för stigar. Det låter spännande. Planerar du att ge dig ut på några specifika leder? Jag har spanat in några lokala platser. Utsikten är fantastisk. Jag kan tänka mig. Hur är det med cykelunderhållet? Det är viktigt att hålla jämna steg med det för att säkerställa en smidig körning. Bra poäng. Vilken utrustning tycker du är viktig? En bra hjälm är ett måste för säkerheten. Och kanske några lampor för att synas bättre under kvällsturer. Precis. Säkerhet bör alltid komma först. Har du någonsin provat att cykla långa sträckor? Det har jag, och det är både givande och utmattande.
Jag förstår varför. Vad tycker du mest om med det? Frihetskänslan och den friska luften är oslagbar. Det låter uppfriskande. Jag skulle vilja följa med dig på en tur någon dag. Det vore fantastiskt. Det är alltid roligare med sällskap. Vi kan utforska nya vägar tillsammans och upptäcka gömda pärlor. Precis. Här är framtida cykeläventyr och fina minnen. Lektion 5. Utforska höglandet. Det är förvånande hur fridfulla höglandet är. Jag håller med. De är så fridfulla jämfört med livliga städer. Och öarna som ligger utanför Skottlands kust är också vackra. Ja, de bidrar till skärmen. Har du besökt någon av dem? Jag utforskade några, och var och en har sin egen unika karaktär. Det låter fantastiskt. Vad imponerade mest på dig? Naturlandskapet var hisnande, särskilt sjöarna. Sjöarna har så djupa, rika färger. De är fascinerande. Precis. Jag skulle kunna sitta vid en sjö hela dagen och bara koppla av. Det är ett perfekt sätt att återknyta kontakten med naturen. Visste du att dessa områden inte är så tättbefolkade? Ja. Det ger en känsla av ensamhet och lugn. Det är en uppfriskande omväxling från vardagens kaos. Absolut. Vilka aktiviteter höll du på med medan du var där? Vandring var en favorit. Lederna erbjuder fantastiska vyer. Att vandra i höglandet måste vara spännande. Det är det verkligen. Varje topp avslöjar ett nytt fantastiskt landskap. Jag kan bara föreställa mig fotomöjligheterna. Jag tog många. Varje ögonblicksbild berättar en historia. Jag skulle gärna vilja se dem. Naturfotografering är fascinerande. Jag ska dela dem med dig. Du skulle uppskatta deras skönhet. Tack. Att utforska höglandet låter som en dröm. Nästa gång vill jag ta med dig. Det skulle bli ett oförglömligt äventyr. Här är för framtida upptäckter och gemensamma minnen. Lektion 6. Sportutveckling. Det är fascinerande att se hur många som gillar sport idag. Ja, visst. Men har du hört att idrott en gång ansågs vara en förolämpning mot det mänskliga ögat? Verkligen. Jag hade ingen aning. Det låter ganska hårt. Ja, det ansågs vara onaturligt och lättsinnigt förr i tiden. Så intressant. Det är förvånande hur åsikter kan förändras över åren. Absolut. Vi har kommit långt sedan dess. Nu firas och njuts sport av miljontals människor runt om i världen. Ja, människor ägnar till och med sina liv åt att sträva efter idrottskarriärer. Tänk dig att säga till forntida filosofer att dagens idrottare är superstjärnor. De skulle förmodligen bli förvånade över den respekt som ges till sport idag. Och framstegen inom utbildning och teknik. Det är otroligt.
Moderna idrottare har tillgång till resurser som tidigare var ofattbara. Det gör de verkligen. Näring, träningsmetoder och analys spelar en enorm roll nu. Dessutom främjar sport lagarbete, disciplin och till och med hälsa. Precis. De främjar en känsla av gemenskap och kamratskap. Jag undrar vad framtida generationer kommer att tycka om sport i vår tid. Kanske kommer de att se det som en guldålder för atletisk förmåga och underhållning. Jag hoppas det. Sport har en anmärkningsvärd förmåga att inspirera och motivera. Ja, verkligen. De för samman människor oavsett bakgrund. Det är det fina med sport. Den överskrider gränser. Här är en resa till sportens otroliga resa genom tiderna. Lektion 7. Smart utgiftshantering. Jag föredrar att använda mitt kreditkort för att tjäna poäng. Det är ett smart val. Poäng kan ju snabbt räknas ihop, eller hur? Absolut. Jag älskar att lösa in dem mot belöningar. Vilka typer av belöningar brukar du gå för? Jag väljer ofta att resa miltals, eftersom jag tycker om att utforska nya platser. Att resa på poäng låter fantastiskt. Jag måste börja göra det. Det borde du. Dessutom erbjuder kreditkort köparskydd. Det är en betydande fördel. Vilken typ av skydd erbjuder det? Om ett köp är skadat eller inte levererat kan de hjälpa till att åtgärda det. Så lugnande. Det gör shoppingen mindre stressig. Precis. Jag känner mig tryggare när jag gör större inköp. Jag håller med. Det är klokt att ha det där extra säkerhetslagret. Använder du kontanter eller kredit oftare? Jag använder främst mitt betalkort, men jag funderar på att byta till kredit. Det kan vara fördelaktigt, särskilt om du är ansvarsfull med betalningarna. Ja. Jag skulle behöva hålla noga koll på mina utgifter. Det är nyckeln. Budgetering hjälper till att undvika skulder samtidigt som man tjänar belöningar. Jag uppskattar rådet. Det låter som en bra strategi. Det är det verkligen. Låt oss båda sträva efter att maximera våra utgifter. Här gäller det att göra smarta val med vår ekonomi. Skål för det. Må våra belöningar växa oändligt. Lektion 8. Omfamna mindfulness. Jag har funderat på mindfulness på sistone. Det är ett fascinerande ämne. Vad fick dig att tänka på det? Jag läste om hur att fokusera på nuet kan minska stress. Absolut. Till exempel, när du diskar, tänk inte på något annat. Ja. Fokusera bara på det varma vattnet och skrubbrörelsen. Precis. Det kan förvandla en vardaglig uppgift till en fridfull upplevelse. Jag antar att det är ett sätt att göra vardagliga sysslor roligare. Ja. Det gör att vi kan uppskatta de små sakerna i livet. Jag märker ofta att mina tankar vandrar iväg när jag gör saker, som att tvätta kläder.
Jag med. Det är lätt att tappa fokus. Vad tror du gör att vi blir distraherade? Jag tror det är våra hektiska liv och ständiga aviseringar. Det är logiskt. Vi bombarderas med information hela tiden. Kanske borde vi utmana oss själva att vara mer närvarande. Jag håller med. Kanske kan vi avsätta tid varje vecka för mindfulnessaktiviteter. Det låter som en jättebra idé. Det kan vara kul att utforska tillsammans. Ja. Vi har olika intressen, men vi kan fortfarande utforska tillsammans. Precis. Det handlar om att njuta av upplevelsen, oavsett aktivitet. Dessutom kommer det att gynna oss inom många områden i livet att lära sig att vara medveten. Jag ser fram emot vår mindfulnessresa. Här gäller det att uppskatta varje ögonblick som kommer. Ja. Låt oss omfamna nuet, en rätt i taget. Lektion 9. Historiens lärdomar. Lärdomarna från 1900-talet har påmint människor om att krig kan få fruktansvärda konsekvenser. Absolut. Förödelsen orsakad av konflikter är häpnadsväckande. Det är viktigt att lära av dessa erfarenheter för att förhindra framtida krig. Ja, att förstå historia kan vägleda oss mot fred. Har du läst om specifika händelser som belyser dessa lärdomar? Jag tyckte att berättelserna om andra världskriget var särskilt betydelsefulla. Förstörelsens omfattning var ofattbar och drabbade miljontals människor. Ja, sannoliken. Det är en skarp påminnelse om kostnaden för konflikter. Det är tragiskt hur ofta historien upprepar sig. Ja. Folk glömmer ofta vad man lärt sig. Vi måste hålla dessa berättelser levande för att utbilda kommande generationer. Jag håller helt med. Dokumentärer och böcker kan vara väldigt lärorika. Hur är det med diskussioner i skolorna? Borde de fokusera mer på detta? Absolut. Att engagera eleverna i dessa ämnen är avgörande. Det uppmuntrar kritiskt tänkande och medvetenhet. Dessutom främjar det empati för de som drabbats av krig. Jag gillar hur historieinlärning kan forma en mer medkännande värld. Ja. Det är viktigt att främja fred och förståelse. Vi borde alla ta det på oss att dela dessa lärdomar. Det är sant. Varje liten ansträngning räknas för att göra skillnad. Här gäller det att lära av det förflutna för att skapa en bättre framtid. Lektion 10. Upptäck Floridas fåglar. Jag har läst att Florida är hem för många fascinerande fåglar. Ja. De karaktäristiska fåglarna i Florida är verkligen anmärkningsvärda. Har du någonsin sett en lila gallinule? Det har jag inte. Hur ser de ut? De har ljus fjäderdräkt med slående färger. Det låter vackert. Vilka andra fåglar kan vi hitta här? Där finns jammingjan. De ses ofta nära vattnet. Jag känner inte till den. Vad gör dem unika?
De har långa ben och är ganska graciösa i sina rörelser. Jag kan inte vänta med att se en. Hur är det med den slöva? Limpinen är känd för sitt distinkta läte och sin långa, böjda hals. Jag skulle gärna höra det samtalet. Och glöm inte flamingorna. De är så ikoniska. Deras rosa fjädrar är fantastiska. Precis. Visste du att de får sin färg från maten de äter? Det är fascinerande. Jag har alltid undrat hur de blev så rosa. Det finns också rosenröda skedstorkar, som är lika vackra. Skedstorkar. De måste ha intressanta näbbar. Ja. Deras unika form hjälper dem att söka föda i våtmarkerna. Jag hoppas att vi får se en mängd olika fåglar idag. Jag också. Låt oss hålla våra kikare redo. Här är en härlig dag med fågelskådning i Florida. Skål för det. Må vi få se många otroliga arter. Lektion 11. Navigationsäventyr. Jag minns att jag nyligen gick vilse i stan. Verkligen. Vad hände? Jag trodde att jag kunde hitta vägen utan att kolla kartan. Det låter riskabelt. Vart var du på väg? Jag försökte nå ett känt museum, men jag missade dörren. Åh nej. Vad gjorde du? Jag kollade snabbt på kartan och hittade istället närmaste café. Det är en smart reservplan. Trivdes du där? Ja. Kaffet var utsökt och jag träffade några vänliga lokalbor. Ibland leder omvägar till oväntade äventyr. Precis. Det visade sig vara en trevlig upplevelse. Har du lärt dig några tips för att navigera på nya platser? Ha alltid en kartapp till hands. Den räddade mig den dagen. Bra råd. Jag föreslår också att du frågar lokalbefolkningen om vägbeskrivning. Ja. De har ofta de bästa insikterna om genvägar. Jag gick en gång vilse på en marknad och upptäckte gömda pärlor på det sättet. Det låter fantastiskt. Vad hittade du? Unika hantverk och utsökt gatumat. Mums. Mat gör alltid utforskandet bättre. Absolut. Mat är hjärtat i varje kultur. Nu, när jag reser, ser jag till att utforska bortom de viktigaste sevärdheterna. Det är andan. Det handlar om resan, inte bara destinationen. Här väntar fler äventyr och kanske några missöden. Lektion 12. Matlagningsäventyr. Jag tror att vi behöver färska ingredienser till vår matlagning. Ja, och pappershanddukar också. De är viktiga för alla köksuppgifter. Absolut. De gör städningen så mycket enklare. Toppen. Låt oss gå tillsammans till marknaden imorgon. Jag ser fram emot det. Har du en lista över vad vi behöver? Det gör jag. Vi behöver grönsaker,
kryddor och lite snacks också. Snacks är ett måste. Matlagning kan vara en lång process. Precis. Det är viktigt att hålla energin uppe. Vad planerar vi att laga, förresten? Jag tänkte att vi kunde göra en läcker wokrätt. Det låter fantastiskt. Vilken sorts protein ska vi använda? Kanske kyckling eller tofu. Båda är utmärkta alternativ. Jag lutar åt kyckling. Det ger smak åt wokrätter. Bra val. Och vi kan inkludera massor av färgglada grönsaker. Ja. Ju mer variation, desto bättre smakar det. Jag kan knappt vänta med att se hur det blir. Jag inte heller. Att laga mat tillsammans är så roligt. Det är det verkligen. Vi är ett fantastiskt team i köket. Här är ett lyckat matlagningsäventyr imorgon. Skål för det. Låt oss skapa något gott. Jag är exalterad. Låt oss göra vår måltid till en fantastisk upplevelse. Lektion 13. Planera en resa. Jag är exalterad över vår weekendresa. Jag med. Vi måste slutföra vårt boende. Ska jag ringa hotellet direkt eller använda deras hemsida? Du kan göra båda, men att boka online är ofta smidigare. Det låter rimligt. Jag uppskattar att kunna jämföra priser snabbt. Precis. Dessutom kan du ofta hitta exklusiva erbjudanden online. Börja kolla efter en rabattkod innan jag bokar. Det är en smart idé. Det skulle kunna spara oss pengar. Jag älskar ett bra fynd. Känner du dig bekväm med att boka online? Ja, det gör jag. Jag tycker det är enkelt och jag kan planera i min egen takt. Hur är det med avbokningsreglerna? Borde vi undersöka det? Absolut. Det är viktigt att känna till våra alternativ ifall planerna ändras. Jag ska noga läsa det finstilta innan jag slutför förslaget. Klokt val. Och glöm inte att bekräfta bekvämligheterna. Just det. Det är alltid skönt att veta vad man kan förvänta sig. Precis. Jag tycker om att ha tillgång till en pool eller frukostalternativ. De förmånerna kan göra stor skillnad för vår vistelse. Absolut. Här är för att göra vår resa smidig och trevlig. Skål för det. Låt oss få allt fixat för en fantastisk resa. Lektion 14. Navigera i London. Jag har utforskat staden och jag måste säga att Londons tunnelbana är det enklaste sättet att ta sig runt. Jag håller helt med. Det är effektivt och ganska bekvämt. Har du haft några intressanta upplevelser på tunnelbanan? Ja, absolut. Jag stod en gång bredvid en maniklädd en hel dräkt. Verkligen. Vilken sorts dräkt var det? Han var utklädd till en jättebanan. Det lyste verkligen upp min dag. Det låter jättekul.
Jag hoppas att han fick många leenden. Det gjorde han. Folk skrattade och tog bilder. Tunnelbanan kan vara ganska underhållande ibland. Ja. Och kartorna är lätta att läsa. Det gör navigeringen enkel. Sant. Har du någon favoritlinje i tunnelbanan? Jag uppskattar Central Line för dess lättillgänglighet till stora attraktioner. Jag föredrar Jubil-serien. Den är så modern och smidig. Båda är utmärkta val. Vilket är ditt favoritstopp? Jag skulle säga Westminster. Utsikten över parlamentet är fantastisk. Jag håller med. Det är ett måste för alla besökare. Planerar du att åka tunnelbanan igen snart? Ja, jag har fler platser att utforska. London har så mycket att erbjuda. Låt oss göra en lista över platser vi vill besöka härnäst. Bra idé. Jag kan inte vänta med att upptäcka mer av denna pulserande stad. Här är väntan på fler tunnelbaneäventyr och minnesvärda ögonblick. Lektion 15. Hälsosamma matvanor. Jag håller helt med om att det är viktigt att hålla en hälsosam kost. Ja. Det gör en betydande skillnad i hur vi känner. Så, vad brukar du inkludera i en hälsosam kost? Jag prioriterar frukt och grönsaker. De är så viktiga. Absolut. De ger viktiga vitaminer och mineraler. Jag njuter också av fullkorn, som brunt ris och quinoa. Fullkorn är fantastiskt. De gör att du känner dig mätt längre. Precis. Hur är det med proteiner? Vad föredrar du? Jag brukar äta magert kött, men jag älskar även växtbaserade proteiner. Det är toppen. Bönor och linser är utmärkta val. Ja. De är fulla av näringsämnen och väldigt mångsidiga. Har du någonsin provat att införliva nötter och frön i din kost? Det gör jag. De är ett utsökt och hälsosamt mellanmålsalternativ. Dessutom innehåller de hälsosamma fetter. Hur är det med mejeriprodukter? Jag föredrar fettsnåla alternativ, men jag väljer ibland mandelmjölk. Det är ett bra alternativ. Den har en god smak också. Hur är det med vätskebalansen? Hur ser du till att du dricker tillräckligt med vatten? Jag har med mig en vattenflaska överallt. Det hjälper mycket. Smart drag. Att hålla sig hydrerad är viktigt för den allmänna hälsan. Absolut. Jag tycker också om örtteer för variationens skull. De där är lugnande. Det låter som att du har en allsidig kost. Tack. Det kräver ansträngning, men det är värt det. Här är många fler hälsosamma måltider tillsammans. Lektion 16. Navigera i resplaner. Har du kollat upp visumkraven för vår resa? Ja, jag har kontrollerat. Jag måste ansöka om visum. Det är bra att veta. Vilken typ av visum behöver du? Jag behöver ett turistvisum för hela vår vistelse.
Hur lång tid tar ansökningsprocessen vanligtvis? Jag tror att det tar ungefär 2 till 3 veckor. Det är inte så illa. Har du alla nödvändiga dokument redo? Jag har de flesta av dem, men jag behöver fortfarande samla på mig några fler. Vad behöver du för att slutföra ansökan? Jag behöver bevis på boende och en resplan för tur och retur. Aha. Har du bokat ditt boende än? Inte än. Jag vill slutföra visumet innan jag gör några bokningar. Det låter ju rimligt. Vad mer behöver du? Jag behöver också tillhandahålla dokumentation för reseförsäkring. Bra idé. Det är alltid klokt att ha försäkring när man reser. Ja, det ger mig sinnesro om oväntade händelser skulle inträffa. Har du kollat avgifterna som är förknippade med visumet? Det gjorde jag. Det är lite dyrt, men värt det för äventyret. Absolut. Vi måste se till att allt är i ordning innan vår resa. Jag håller med. Kanske kan vi gå igenom allt tillsammans i helgen. Det låter som en plan. Låt oss ta itu med den här checklistan effektivt. Tillsammans ska vi förverkliga våra resedrömmar. Nu väntar spännande äventyr och en lugn och fridfull segling.